Testar vi apelsinsåsen. Vackert. Mm. Enkelt, vackert. Han har tagit tillvara på garnityrens egna alltså form. Trevligt. Ja, det här är ju frilagt så att säga. Spetskålen, löken är en lökskål. Här har han jobbat med forma då potatisen. Mm. Jag testar. Hur gick? Såsen var väldigt god. Väldigt härlig kraft i den också. Men återigen olika karaktärer på hur man har valt att rosta benen och hur länge man har kokt det, vad man har valt för rotsaker. Och syror upp och ner. Och fyllighet och syror kan man säga. Det är det som skiljer mycket i såsarna. Mm. Perfekt stekt anka. Satt det fin. Kommer det igenom det som man har haft på toppen här, den här honung och timjans crust-grejen? Honungen är ju väldigt tydlig. Mm. Sötman från honungen. Timjanen är ju väldigt mild. Mm. Precis som du säger, bra stekt anka. Jag har nästan blivit en liten, som en riet. En riet, ja. Skulle man kunna låta bli sval och använda som kallt tillbehör. Hasselnötterna i det här tillbehöret är väldigt tydliga. Du ser om jag klarar detta. Ja då. Mm. Det blir en bra hasselnötssmaken. Balanserar väldigt väl med apelsinsåsen. Absolut. Tar du din halva av löken så tar jag den andra halvan. Det som är det svåra med lökgarnityr är ju att hitta nivån på sötman. Löken i sig är ju söt. Sen är det väldigt beroende på vad man jobbar med den om. Mm. Man känner en bra syra i lökgarnityret. Definitivt. Se om du kan ta den rätt av. Så nu. Yes. Du vill ha en rejäl bit potatisgarnityr. Mm. Mm. Det ser krispig ut och krämig. Var det det? Mm, jag ska läsa. Mm. Det är dragon som man känner tydligt. Den utstrålar precis det den var. Krispig, krämig. Och väldigt frasig. Det här smörfraset är väldigt gott. Precis. Testar vi kålen. Vi har sagt det förr och vi säger det igen. Det kommer inte bli lätt för juryn. Det är bra höga smaker överallt. Nej, det är inte lätt för juryn. Det som händer när man jobbar med de här ingredienserna är att det blir kraftig mat. Och det känner man genomgående i de här fyra första köken vi har smakat nu. Kraftiga anrättningar, höga smaker, mycket syra, mycket sälta. Det är bra tryck i det. Definitivt. Och skulle man enkelt bedöma de fyra första så är det otroligt jämnt och bra. Det är ju ingen som presterar något dåligt i det här gänget. Absolut inte. Hittills är hög nivå. De tänker lite olika vad det gäller garnityrernas utformning och likadant vad det gäller teknik och så, men överlag väldigt bra smaker, fräscht, genomtänkt.